Hej allihopa och välkomna till ännu ett avsnitt här på kanalen. Idag så tänkte jag att vi skulle ta och byta bakaxelolja. Så häng gärna med på detta. Jag har även upptäckt att vi kommer få göra en hel del mer saker med den här bilen. Nu är det ju förstås väldigt svårt för mig att filma detta i och med att det är ganska mörkt. Men det här är ju då bakvagnsbryggan. Och som ni kan se så är ju inte den som den ska vara längre. Den här ska alltså vara rak och fin, men den är helt knäckt i fram där. Håller på att ploppa ur sin bussning och hela bryggan tar i kardan. Så det här är faktiskt ett akut problem som vi måste lösa ganska omgående faktiskt. Så vi kommer ha att göra här framöver. Så vill ni hänga med på detta när jag byter bakvagnsbrygga och grejer så är det bara att prenumerera. Men som sagt, idag så ska vi faktiskt ta och byta bakaxelolja på den här bilen. Och det är ganska straightforward. Vi kommer även få byta handbromsvajrar här framöver, säger jag. Det är mycket med den här bilen nu. Just det här exemplet så är detta en 1041 axel. Har man en jädra tur så sitter den här lilla dekalen kvar här på vänstersidan av bakaxeln. Och här står det utväxlingen på bakaxeln, vilken modell det är och så vidare och så vidare. Och det här är en 1041, vilket betyder att det är en slungdiffad bakaxel. Vilket gör att upp till 30 km i timmen, om något hjul börjar snurra så går den in och låser diffen så att båda två snurrar. Det är alltså ingen lamelldiff utan det är en ren låsning helt enkelt. En ganska värdelös bakaxel egentligen. Generellt sett så är de ganska klena och brukar gå sönder. En 1031 är ju att föredra egentligen. Men jag är ganska glad att jag har en 1041 faktiskt. För jag bor ju i en... Jag kör ju upp en grusbacke varenda dag. Så att den här får ju motioneras dagligen om man säger så. Och när man burnar så burnar den ju faktiskt på båda. Men vi sätter väl igång här. Så där. Nu börjar man skjuta under en balja så att vi har någonting som kan fånga upp oljan. Det nästa sak du vill göra är att kontrollera så att påfyllningspluggen går att ta loss. Annars så kan det bli jobbigt om man står där och så lossar inte den. Ja, den lossar fint. Inte så jättefint. Den lossar ganska plötsligt faktiskt. Men den lossar ju i alla fall. Nu tar vi och skruvar ut den. Det var en 13. Ser bra ut. Den ser ut att vara välfylld i alla fall. Inga konstigheter där. Så lossar vi på den nedre pluggen här. Den nedre skruven till kåpan. För det är den som agerar som dräneringsplugg på de här lite nyare axlarna. Har du en 240 till exempel brukar ha en plugg under på själva klumpen. Jag vet inte om det bara är 1030 axlarna som har det eller om vissa 1031 har det också. Så där, då har vi lossat på den nedre pluggen och oljan får sakta sippra ut här. Så kommer jag tillbaka alldeles strax här. Nu är vi tillbaka här igen. Det du ska göra nu om du bara ska byta olja. Det är att stoppa i den nedre skruven igen och fylla på olja. Tills det rinner över i pluggen här. Se till att bilen är nedsänkt bara innan du gör det. Den får inte vara upphissad som den är nu. Och det hjälper inte om du lyfter upp klumpen heller för då blir vinkeln fel på bakaxeln. Så bilen måste stå i nivå. Det är det som är det viktiga. Så att du får i. Det går i ungefär 1,5 liter. Men det är ju sällan du kan köpa en halv liter. Så jag köper alltid 2 liter. Och det skulle jag rekommendera er att göra också. Köp alltid 2 liter. För det går i någonstans mellan 1,3 till 1,7. Så att beroende lite grann på vilken modell av bakaxel du har. Om du har en 1030 eller 1041 som det här är. Den här går ju lite mer i. Eller om det var lite mindre. Jag kommer inte ihåg. I alla fall. Se till att ha 2 liter. Men det kan alltid vara bra att ha en liten slats liggandes i garaget om du behöver fylla på någon gång. Så det är inte alls dumt att ha. Men jag ska ju inte bara byta olja i den här bakaxeln utan jag vill ju även öppna kåpan här och kika lite hur det ser ut här bakom. För att den beter sig lite konstigt den här bakaxeln. Den låser upp sig ibland. Och jag har faktiskt en till bakaxel liggandes till en sån här. Och jag står lite i valet eller kvalet om jag ska ta och byta den bakaxeln. Så jag vill gärna lossa kåpan här och se så att det inte
Se hur illa det är helt enkelt. Är det riktigt jädra illa så vet jag att jag måste byta den snart. Då kanske jag gör det i samband med att jag byter den här bryggan som har gått sönder. Men det vi ska göra nu då, det är att plocka bort den här kåpan. Och jag ska bara se hur vi lättast gör detta. Ja, vi börjar bulta loss den helt enkelt. Jag tror det är inte så mycket att hålla. Kanske att vi måste lossa på det här panhardslaget här. Men vi börjar här i alla fall. Jag vill även se till att koppla ur hastighetsmätaren här. Så. Väldigt rent och fint här, kan jag säga. Så där. Så ser det alltså ut när det är en 1041 axel. Där är ju själva bromsningsfunktionen. Ser ni slungen, om man säger. Och man ser även varför det här inte fungerar så bra. Och det är för att den är svetsad. Den är ju svetsad här. Jag har personligen aldrig svetsat en 1041 axel. Jag vet inte riktigt hur det ska se ut. Och vi tar och klipper där för att autofokusen ballade ur och det blev bara kast alltihop. Så att jag gjorde som så att jag gick ut i borden, hämtade in min tänkta ersättningsaxel. Det här är också en 1041. Och så slängde jag upp den på bordet här så att vi kan se det lite bättre. Nu är inte jag världens bästa lärare på något sätt. Jag vet hur det här fungerar, men det är bara lite svårt för mig att förklara hur. Men jag tänkte jag ger det ett försök i alla fall. Så att vi säger att vi sitter och kör rakt fram. Så kommer ju allting att snurra så här. Vi åker rakt fram, vi svänger inte, ingenting. Då kommer den här fungera som normalt. Båda drivaxlarna har samma hastighet. Men, så helt plötsligt, ur ingenstans, så kommer det en isfläck. Och vänster bak tappar greppet. Då kommer ju differentialen att börja jobba så här. Och vänster bak kommer stå och snurra. Och det kanske många har känt igen sig i när man står och kör en vanlig bil utan någon form av difflåsning. Så kan ena bakhjulet stå där och snurra och man kommer ingenstans. Och det är ju där den här funktionen kommer in. För att när du börjar tappa greppet vänster bak så kommer differentialen att låsa så här. Och då driva på båda hjulen. Vilket är ganska smidigt. Men den kommer bara göra det här upp till en hastighet av ungefär 30-40 km i timmen. Så det som händer här, det är ju att när ett hjul tappar greppet så får den här slungan fart och börjar den ju snurra. Och till slut så kommer de här vikterna kastas ut. Och rätt vad det är så tar en av de här vikterna i den här klumpen och stannar det här hjulet. Då kommer de stora differentialdriven att pressas utåt. Det beror på hur man ser på det. Och låsa upp ett lamellpaket som gör då att hela axeln börjar snurra i samma hastighet. Men när du har kommit upp i 30-40 km i timmen. Då kommer den här fjädern att inte orka hålla tillbaka den här vikten längre. Och då kommer det här drivet att börja snurra igen. Och bakaxeln återgår till sin olåsta funktion. Och det de då har gjort på min bil, det är att svetsa fast den här vikten. Som släpper på låsningsfunktionen här. Och det resulterar ju i att den kommer låsa upp i vilken hastighet som helst. Så det är lite kortfattat om hur det här fungerar. Jag hoppas att ni är någorlunda nöjda med detta i alla fall. Man kan ju naturligtvis gräva lite djupare i detta. Men det kommer jag inte gå in på. Jag vill egentligen bara visa hur det här fungerar. Och som sagt, det finns lameller i en sån här bakaxel. Det sitter ett litet paket på denna sidan. Och ett paket på denna sidan. Men därmed så är det inte en lamelldiffad bakaxel. Det är inte samma sak. En lamelldiffad bakaxel är förspänd och den är liksom gjord för det här att vara konstant inkopplad. De här lamellerna här, de är mera här enbart som en säkerhetsåtgärd så att du inte ska bryta av drivaxlarna när det här kopplas in. Det ska bara vara en slags mjuk start till den här, till att hjulet börjar snurra. Det är absolut inte tänkt att det ska vara inkopplat hela tiden. Om ni vill fördjupa er i detta så kommer det finnas länkar i beskrivningen till bilder där ni kan gå in och se det här lite mer väl illustrerat. Det är dokument ifrån Volvo på
på hur det här fungerar. Så gå gärna in och kika på det om ni tycker att detta är intressant. Nu går vi tillbaka till klippet. Det är i alla fall lite kortfattat om hur den fungerar. Så här ser den ut i alla fall. Så nu kan ni ju identifiera en 1041-axel i alla fall om ni nu har tappat den här lilla etiketten på vänstersidan. Så vi kastar i ny olja. Eller ja, vi sätter på locket först. Och slänger i lite ny olja. Så får vi hoppas att den går en liten stund till. Så där, då har jag tagit och rengjort både på bakaxel och kåpan här. Jag använder mig av... ska man egentligen inte göra, men... Ja, det är som en scotch pad ungefär. Det är riktigt effektivt och det tar inte bort så himla mycket av... Det är inte alls lika aggressivt som ett slippapper. Men det är fortfarande inte jättebra för det. Men just i det här fallet där vi ska använda oss av silikon för att få på den här igen så är det inte så himla viktigt. Utan det viktigaste här är att det blir rent. Och att det inte är en massa skit kvar här. Och jag tycker det är okej rent här nu. Så då ska vi ta och köra på lite silikon på detta. Det fanns ingen packning här på. Det var ju också en flytande packning. Men det kan ju ha att göra med killen innan som har varit här och svetsat. Så jag vet faktiskt inte om det ska sitta en packning här original eller inte. Eller om den är limmad eller silikonad. Men vi kommer i alla fall silikona för att det här är liksom den bilen man gör sånt på. Jag kommer bara lägga på det lite grann med fingret så här. Så där, vi har lagt lite silikon på även denna. Kåpan här också. Så nu är det bara att sätta tillbaks den lite försiktigt så här. Lite svårt med krängningsen här. Det gick ju ganska bra ändå. Bara lite grus emellan. Det är bra. Så där. Då ska vi ta och fylla på olja. För att göra det så får vi ta och plocka ner bilen först. Eller? Det gör vi inte alls förresten. För jag kom precis på en hyfsat bra idé. Vi gör så att vi överfyller bakaxeln med olja. Sänker ner bilen. Sen lossar vi på pluggen och låter resten rinna ut tills det är i nivå. Så det är mycket lättare att komma åt här när bakaxeln är nedfälld. Jag kommer använda mig av Castrol Syntrax. Universal Plus 7590. Det är en GL5 olja och det är väl det som är det viktiga om man säger. GL5 i bakaxlar, GL4 i växellådor. Kortfattat. Den kommer ju med en sån här liten pip på. Vi burk nummer 2. Sådär. Då ska vi ta och skicka ner bilen. Jag gör så att jag släpper på påfyllnadsskruven här. Så ser jag, förhoppningsvis så ska det ju rinna ut lite här nu. Jajamän. Perfekt. Och det rinner faktiskt ut. Ja, det rinner ut så lite så vi kan ta och skruva tillbaka den här. Den är i nivå nu. Det var en bra idé. Överfylla den och sen sänka ner den. Blev det stort sett perfekt. Och så drar vi åt den här. Jag hade tyvärr ingen ny packning. Jag hade en hel sats med sådana kopparringar. Men ingenting passade. Det var allt jag hade för idag. Om ni tyckte om det, tryck gärna en tumme upp. Det är jättetrevligt om ni gör det. Det gör att YouTube tar den här videon och skickar vidare den till liksinnade. Så det vill jag gärna att ni gör. Om ni tyckte om den då förstås. Glöm inte att lämna en kommentar och om ni inte redan prenumererar så se till att göra det. Om ni gillar gamla 240, 740, 940 och lite annat skrot jag har här. Gräsklippare och båtmotorer och allt vad det fan det kan vara. Så hoppas jag att vi ses i nästa video. Ha det så himla bra där ute nu så syns vi. Ha det gött! Hej!